Ferðafólkinni um borð á Norrönu voru sjelka þá þeir komu í land í jara morgunin. Onkur held að vera aðbyrðarlest að skipi leiði svo nekk fyrir samstundu sem arbeidsfólk voru flutt á borðu pallun vegna vefur. Blíka lókn á hána var mikið morgunin klokkan hólkun 20 og Norröna hefur just lagt að brytja om. Sunnenóttna var örfuse borð á stoltleikan og smýri læn. Skipi renni sig í öðnavefur stótt eftir að þeir ferði úr Bergen. Skrúvurnar kom upp úr sjónum og motorarna slökna. Þar fór ekki stór skipi núna brunni sem leggur súgina upp í móti aldunum. Bara ein stabilisator í virkin tar ylvegri brestur á, men hann brotnar. Hej kona, vet du? Vi var bara faktiskt vänner, för det lagt upp. Så var det bara vi ärt, det var bara blacka ur coachen längst efter. Och så är bara plossat där efter. Alltså ur coachen och att ur coachen? Ja. Så det var, ja ja. Det var en läckare än kött, vill jag säga. Jag måste säga att det är längst i näkande att pröva. Och jag var ju, jag var benchen. Men inte, det var bara ett litet tidspunkt kvar det var allra längst. Och där låter illa, jag tror bara för att koppa. Kipen lade sig roliga längt av innebär. Det blev nekvist långt ur kotchen och åkerfiske och just smavig slott. Stålar och handeln, allt det här för allt av mig. Att det inte någon i rejsen är ett råk. En trailer i koppar, näkre bilar lite under och ärer för att skårande fram vid kvarion öron. Ikke for en 20 minutter er ufarner for at det er atort hemmerhalda kipen hon og sikla til Hetlands. Det var rettelig spærre ved oppløsningen til ferrafolkene i samband med hendingene. Det er heit hos unna fire måneder. Du, man mangler i orla kunning, man satt og spekulerer i virk for at alt kan hente. Du må helt bare koppa i, og det var nekverdig enn man hei vanta. Og lukavall så gitt jeg hei vidar for nek, så hei vi ganske bensjen. Men du varst ikke bensjen ut ut av hendet? Jo, men ikke så bensjen som kunde være i alt, ja. Mamman tog mot dødsene mig i morgenen og tog seg eisen via henne til Norrøna kom ytla fire sunnekvalde. Og hun ørken og smyre lein. Ja, altså faktisk så snakket jeg vi her, mye enn det hendte. Men da visste jeg ikke hvordan ringte jeg var, det skjedde godt nok. Man ble slångt ur sjønkene, men så det er nettig. Da man så hørte hvordan jeg kan jeg helt, og det er faktisk ikke hvordan jeg ikke var det. Ja, da var det ill. Att det är faktiskt vänt innat. Det kunde vänt innat norra att det blir inte vänna ved och stormer. Och det ser jag nu av borrplattformarna och ens evakuera. Så man har kunnat veta att det blir riktigt över det. Eller du att managen har lagt för nekfiden? Ja, för nekfiden, ja. Ja, alltså det är ansvarslöst.